Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi öppna en till adventskalender och den här är väldigt efterlängtad. Det här är Youthys, eller då det är alltså företaget som äger Nordic Feel och Eleven bland annat. Och det här är då deras tredje kalender. De har 5 i år, de andra 2 kommer sen så småningom. Men den här har äntligen kommit då. Och det här är alltså Beauty Fanatic. Den är sjukt snygg. Jag önskar att alla hade den här utformningen på dem, för den här är verkligen unik och väldigt fin. Den här kostar, om jag inte missminner mig, ungefär 799 kronor. Och det är ett väldigt bra pris för kalenderna. Faktiskt väldigt i nederkant liksom, vilket är väldigt trevligt. Och jag tänkte att vi skulle öppna den här tillsammans idag. De har både luckor här borta, som ni ser, man kan dra ut dem här hela vägen. Och så är det då de här som står här. Så jag tänkte att vi skulle öppna dem här ihop. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag öppnar sjukt många adventskalendrar så här års. Och jag har redan öppnat en bra bit över 80. Så jag hoppas att ni är taggade på att hålla ut en liten stund till. Den här kommer alltså Beauty Fanatic ifrån Nordic Feel, Eleven, Youthy. Och I'm very excited. Lucka nummer 1 är här borta. Om ni undrar då, idag har jag tagit ett linne för jag var så jävla varm på senaste, herregud. Lucka nummer 1 i Youthys adventskalender är ifrån deras egna... Tappa saker på första luckan. Jag är ett geni, hörni. Jag tror jag stoppar tillbaka dem här så jag slipper att hålla på dem här. Det här är från Sense of Youthy, deras egna märke. Det är en pensel, en stor fluffig sådan. Jättemjuk och fin, väldigt snygg också tycker jag. Vad roligt, en full storlek på, påse. Borste, den första kalenderluckan. We are not angry about that. Det har varit lite varierande tycker jag i kalendrarna ifrån Youthy hittills. Men prismässigt mot vad de kostar just nu så är de faktiskt helt ok. Skincare Pro var kanske inte superbra, om vi säger så. Lucka nummer 2, men jag är taggad på resten i alla fall. Här har vi ifrån märket Clarins. Det här är deras Total Cleansing Oil. I en riktigt bra storlek faktiskt, det är 50 ml. Och det är ju en väldigt bra, trevlig storlek. Jag har ju testat ganska mycket från Clarins. Jag tycker om Clarins, jag har också öppnat Clarins egna adventskalender i år. Jag har pratat mycket om det. Kul med Cleansing Oil ifrån Clarins. 3, har ni här. I lucka nummer 3 så är det från Bioline, som är ett väldigt lyxigt hudvårdsmärke. Där har vi fått deras Moisturizing Tetrapeptid 10 ml kräm. Inte jättestor storlek, men Bioline är alltså väldigt lyxigt och väldigt populärt. Så väldigt roligt med Bioline tycker jag. Jag har testat en del, inte supermycket, men ett roligt märke generellt. Så 10 ml är också en ganska ok storlek tycker jag. Inget, det är liksom inte en 3 ml kräm som man bara, okej, what is this? So we'll see. Som sagt, den här kalendern är bland de billigare vi har öppnat, 799 kronor. Det är inte jättemycket pengar, det är pengar, absolut. Och det är ju stor skillnad i många budgetar, men 799 kronor är inte vansinniga pengar. Så jag förväntar mig inte vansinnigt innehåll. I den här så är det ifrån Mison, tror jag man säger. Det är i alla fall ett K-beauty-märke. Deras Collagen Power Firming Eye Cream. Och det här skulle nog kunna vara en fullstorlek, tror jag. Eftersom det är en ögonkräm. Låt oss se hur stor den är. Oh, ja, det är det nog. Okej, alltså den ser jättefin ut. Collagen Power Firming Eye Cream. Kul, älskar ju K-beauty. Så det tycker jag verkar väldigt, väldigt lovande, faktiskt. Okej. 5. Här har vi 5. Se vad det är i lucka nummer 5. En liten necessär tror jag. Eller något sånt. Jag gillar i regel mesh-produkter. Ska se här. Okej, det är en mesh-necessär. Det här var faktiskt en ganska käck storlek ska jag säga. Jag älskar inte att få necessärer och sånt i kalendern, men jag gillar i regel mesh, perfekt i penslar och sånt, så att de ligger skyddade, borstar, svampar och så, men att de fortfarande kan andas där inne och inte ruttna. Bra storlek också tycker jag. Det här skulle definitivt också kunna vara en liten så här, hej, jag har i min större handväska eller gymväska, du vet, lite, ja men du vet, plock eller plock, ändå bra. Den där var faktiskt inte, ja, ändå nice liksom. 6 är det nu, eller? Öppnade jag nummer 5? Ja, det gjorde jag, va? Det är tung. Det här är dusch, tror jag. Nej, okej.
Så tung var han inte. Det här är ifrån Sense of Beauty då, som sagt, som är deras egna typ märke. Så har vi fått deras vegan cleansing wipes. Alltså jag älskar inte cleansing wipes, det är ingenting som jag går igenom, det är ingenting jag använder. Men många gör nog det. Så that's fine. Om de är bra så är de bra liksom. Vad var det där? 7 eller 6? 7, 6 var det. Låt oss ta lucka nummer 7 här borta. Herre jävlar, vad svåra de att få upp. Okej, i lucka nummer 7 så har vi lite Wonder Nail Polish från Isadora. Det här är deras liksom ikoniska ikoniska nagellack. Och det här är Scarlet Rogue 160. Väldigt fin berry eller så. Den är inte riktigt röd, men den är inte riktigt rosa heller. Den hallon. I don't know how to say it, but it's pretty. Okej. Var det 7? Då är 8 här på toppen ju. Det är lite svårare att få upp, men jag tror att det är... Den här är jättetung. Det kan vara för att jag sitter så himla obekvämt. Här, vad är det här? Oj! Okej, ifrån Vella så har vi fått deras fullstorlek Nutri-Rich Deep Nourishing Shampoo. Jag har inte testat den här från Vella. Jag hoppas, och tror tyvärr inte, men jag hoppas att vi också kommer få balsamet. Ni vet att jag hatar att testa bara shampoo eller bara balsamet. Det enda i så fall är att jag vill ha hårmask i så fall, för den går ju kombinera på ett lite oj herregud, satt i halsen direkt. Så, men kul ändå med en fullstorlek. Det gör mig alltid glad. Mm, luktar väldigt gott. Very nice. Nourishes dry and stressed hair. That's me, bitches. Nu ska vi se här. 9. Åh, ifrån CeraVe som jag absolut älskar. Det är ett kanonmärke. Vill man liksom ha basic bra produkter som funkar och gör det de ska, så är CeraVe ett fantastiskt märke för det. Och det här är deras moisturizing cream. Den här säljs i fullstorlek i en stor pott. Men jag föredrar ju då den här förpackningen. 15 ml är bra ml. Det måste jag säga. Jag tycker ändå 15 ml, då går ändå gränsen för en bra krämstorlek i kalender, tycker jag. Vad var det där för storlek då? Vad var det där för nummer? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Då är det dags för 10. I lucka nummer 10 så har vi en ögonfransböjare. Det har vi faktiskt inte fått i speciellt många kalendrar i år. Vissa år får jag svinmånga och vissa år inte. Alltså svårt att säga, avgöra om en fransböjare är bra. Jag får ofta frågan om vilken fransböjare som är min favorit. Och det har ju varit Shiseidos i alla år, men de har typ tagit bort den, tror jag. Så min nuvarande favorit är faktiskt LO Cosmetics-varianten. Den är sjukt bra. Verkligen imponerad. Men den här är säkert... Den gör säkert sin grej. Kul grej som utfyllnad istället för någonting som man kanske inte använder. En ögonfransböjare tror jag att många skulle tycka var roligt. Nu ska vi se här, jag gissar att den är här då. 11. I lucka nummer 11 så har vi ifrån Medicate, som också är ett helt fantastiskt märke. Deras Press och Glow, det är alltså deras exfolierande ansiktsvatten eller toner. Kom in här liten bebis. Supertrevligt, det är POA i den här bland annat, och exfolierar huden på ett väldigt milt och snällt sätt. Och jag skulle säga att de flesta människor, speciellt om man trappar upp den ordentligt, kan använda den här minst en gång om dagen. En del kan säkert använda den till och med 2 gånger om dagen. Det är en väldigt, väldigt, väldigt snäll exfoliering. Men överexfoliera inte er hud, hörni. Börja sakta, trappa upp och se hur er hud känns. Det är mitt bästa tips. Lyxiga märken ändå. Jag måste säga, för 799 så verkar det här shapea upp sig riktigt fint. 18 och 23 är i den. 12 nu då. I 12:an så är det från Ren. Oj oj. Den flög åt fanders. Det ser ut som att det är deras dagkräm. Men kan jag verkligen böja mig så här långt utan att riva ner något? Det är tveksamt. Sjukt tveksamt. Det är bra. Jag ber om ursäkt, det är faktiskt deras sleeping cream. Men det är en kräm, en lystergivande och utjämnande kräm ifrån Ren. That's fine. Mycket kräm hittills. Very many creams. 13 har vi här borta. Ska jag se här. Vad
kan få upp den köven. Jag har ju gjort mina naglar mycket kortare den här gången. För som ni kommer få se sen, jag ska vlogga lite och så, men jag ska, vi ska göra om lite här hemma. Så jag har valt att göra jättekorta den här gången. Och då istället så är jag ju van vid att ha långa. Så nu kan jag istället inte göra ett jävla dritt när de är korta. I 13 så är det en sån här liten brynkniv. Och förlåt för er som inte är intresserade för spoilers. Men jag fick den här i en av de andra. Den är här. En av de andra kalendrarna. Och riktigt, riktigt, riktigt bra alltså. Jag gillade den jättemycket. Och råkat runt lite mina bryn. De blir ju väldigt burriga. Ska jag berätta för er. Det var 13. 14 har vi här. Åh! Okej, den här kommer så många bli glada över. Det här är från märket Björk. Och det är deras Flyaway Tamer. Ni vet alltså, Temja heter den här. Har ni, följer ni typ Brow Felicia eller någonting på Instagram eller någon av mina andra vänner, så vet ni, har ni definitivt sett den här. Jag har faktiskt inte testat den här men varit jättesugen. Jag har testat och använt andra märken som jag tycker jättemycket om. Men den här ska tydligen vara the best. Det är alltså för att ta ner, ni ser att jag har massa så här flyaways här som inte orkat ta ner. Och det är liksom till för att tämja dem. Man kan också, om jag inte missminner mig, använda dem i brynen och så. Ska tydligen vara riktigt, riktigt bra. We are keeping that one. Jag kan säga det också, samma dag som ni får den här så får ni också Björks, den står här bakom mig, Björks adventskalender. Ja, vi får se vad som är i den. Kanske får två. Och se, vad var det, 14, då är det 15. Jättekul fullstorlek i alla fall. I den här så har vi en sheet mask från Starskin. De är ändå ganska dyra och lite lax. Det här är Starskins Purifying Lift Away Mud Face Sheet Mask. French Pink Clay. Har inte testat, men jag vet att otroligt många gillar Starskins grejer. Så det känns roligt. But I have not tried that one. 16. 16 going on. 17. Du. Släpp ut mig. Ifrån Clarence så har vi fått deras Natural Lip Perfector. Vi har fått den här i 16 miljoner adventskalendrar som varje år. Men alltså fan, det är verkligen en av de grymmaste lipglossen i världen. Ni har sett den 1000 gånger förut. Vi har fått den också i 01. Är det ett så jävla bra lipgloss? Jag säger det igen. Och jag har sagt det förut. Jag kommer antagligen säga det igen. Ni fattar. Det är en av världens bästa läppglans. Och det finns en anledning till varför det här måste vara Clarence bästsäljare. Gud vad obekvämt att sitta här i linne. Och den här känns lite som att den här liksom åker ner hela tiden. Don't wanna show off my boobs. Så att säga. Sutt dem. Här är någonting. Det här är en gua sha. Nej, okej. Väldigt nära nog. Det här är en roller. En rose quartz roller. Jag kan ta upp den ur den här. Det är alltså en sån här som man rollar ansiktet med. Som sagt, årets look. Årets lucka i kalendrar är ju ta med fan gua sha. Alltså sån här stenar som man masserar med. Skitkul grej. Samma sak med de här. Skitkul egentligen. Men alltså jag har så många nu. Jag har 15 stycken. Jag tror inte det räcker. Så many gua sha. Alla kommer få en gua sha med julklapp. Mamma kommer få en, mina systrar kommer få en. Fredrik kommer få 3. Ja men det är väldigt, väldigt, väldigt viktigt. 18 har vi här uppe. Lilla, verkligen hur här ser det ut. Det var lite svårt att få ut de här. Men inte omöjligt. Mascara. Vi har fått ifrån Purr. Purr. Vi har fått ifrån Pure deras Fully Charged Mascara. Den här har också kommit med en del, jag vet inte riktigt vilka dock, men den här är väldigt populär och väldigt omtyckt vet jag. Och jag kan säga vad det är här i. Hörrni, en hårprodukt, tångschampo skulle jag säga. Eftersom det låter så, kanske ett värmeskydd. Ja, väldigt populär i alla fall, liten mascara ifrån Purpur. 19 eller? Ja, 23 där uppe ja. Ifrån Ref. Det är ett svenskt märke. Skittrevligt hårvårdsmärke. Så har vi fått deras Extreme Hold Spray. Och it's a hair spray. Jag har testat en del ifrån Ref. Inte svin mycket, men en del. Och allt jag har testat tror jag har jag tyckt om. Så I like that. Kul också med svenska märken. Det tycker jag alltid.
Vad har jag här då? 20 ska vi in i nu. Den är också tung. I 20 så har vi ett till shampoo. No balsam. I don't like that. Det känns inte uttänkt. Det känns islängt. Tycker jag. Det här är från Urtekram. Och det är deras Intense Moisture Shampoo med Wild Lime Lemongrass. De här luktar jättegott. Det är ett sånt här naturligt origin, organic, ecocert, vegan brand. Som är väldigt populärt. Luktar fantastiskt. Luktar ljuvligt faktiskt. Oh. Men jag tycker att det känns... Nu har vi inte öppnat klart den här. Men jag tycker liksom att det känns som att man bara har slängt i det man har fått ifrån märkena eller vad man har i lagret när det är så här oplanerat. Okej, om man hade fått bara ett shampoo och inget balsam, ingen hårmask, ingenting. Men att få två shampoon känns som att man bara inte har tänkt ett steg längre. Och det tycker jag är lite tråkigt. När man antagligen hade kunnat lösa det ganska enkelt. 21, där har vi en till sak från Bioline. Återigen, inte, det var samma sak med Clarins där, att vi hade två saker. Jag hade tyckt då att det hade varit roligare med de två Bioline-produkterna i samma och de två Clarins-produkterna i samma och gett oss någonting mer. Det ger ett chockvärde och en, man blir väldigt glad när man öppnar en lucka och förväntar sig att man ska få en sak och man får två saker, så ger det mer värde. Tror jag. Och det blir såklart en produkt extra då hela tiden. Men jag tror ändå att det är bra. Det här är deras kräm då ifrån Bioline i Deox C Evolution. Så jag tror att det är deras vitamin C kräm. Men jag tycker liksom att nej, jag tycker inte att det är jättekul. Och jag kanske är tråkig då. Men I don't know. Ooh, ifrån Comfort Zone så har vi fått deras body lotion i Tranquility. Det här är ändå ganska, vad stod den här? Var inte den här nere? Jo, det här är ändå en ganska schysst storlek. Inte svinstor, men ändå liksom 40 mil. Bra storlek tycker jag. De här är jättetrevliga från Comfort Zone. Kan verkligen vouch for them. Sen hade vi 23 här uppe, va? Det var den här, just det. Det var den här som jag tror är ett torrschampo. Och i den här då så är det... också två stycken saker ifrån Björk och det är deras dry shampoo. Den här har vi också stundtals fått väldigt mycket i kalendrarna. Inte i år, men förra året tror jag det var. Och den här är fantastisk. Alltså vi har fått den i någon annan kalender. Absolut ljuvligt torrschampo. Ett av mina absoluta favoriter. Doftar jättegott. Tar verkligen bort överflödig olja. Irriterar inte min hårbotten. Ja, men den är ljuvlig. Och den här storleken är väldigt, väldigt dryg. Och... alltså återigen, här fick vi två saker ifrån Björk och jag tror ju att om man hade gjort de här luckorna som har två utav varje, den här, Clarins och Bioline, du vet, då hade de nästan, och så lagt i tre andra saker då, du vet, då hade man nästan kunnat höja priset till 1000 spänn, förstår du vad jag menar? Jag tror att det, man får tänka lite tror jag på vad folk tycker är lyxigt och sticker ut mer. Med det sagt, de här två, sjukt taggad, jätteroligt. Björk är som sagt ett väldigt roligt märke. Jag har inte testat super mycket, men verkligen taggad. Lucka nummer 24, jag ser jättemycket fram emot vad det är deras kalender. Det är ju en sån här liten kalender med bara några luckor, men ändå taggad. Och i sista luckan i den här kalendern så är det två stycken saker. Först och främst så är det några, jag vet inte om det är tofsar eller om det är armband. But I don't care, jag gillar inte sånt där plottrigt. Och sedan är det Dr. Babourdes hyaluronkräm i 15 mil. Och det var roligt tycker jag. Men precis det, om jag ska sammanfatta den här kalendern, för 799 kronor, då är det en bra kalender. Alltså det är inte många av de här sakerna som du behöver för att komma upp i det här värdet. Och det tycker jag är väldigt trevligt. Jag tror att man kommer vara glad. Med det sagt, nästan alla hudvårdsprodukter är krämer. CeraVe's Moisturizing Cream, två från Bioline, Ren, Dr. Babour. Men du vet, mycket kräm, två schampon. Alltså den är inte dålig. Den här är mest prisvärd av dem jag har öppnat hittills från Youthy eller då Nordic Feel eller även och så. Men de är inte. Jag tror... mitt genuina tips utan att ha öppnat de två sista kalendrarna ifrån Youthy är att till nästa år borde de ha typ tre kalendrar istället för fem och göra de tre kalendrarna svinbra, jättefina kartongen här till exempel, göra dem svinbra,
istället för att hålla på med 5 stycken halvdana. Med det sagt, jag har inte öppnat de 2 sista, men jag tror att de skulle tjäna på det. Och det tror jag att vi skulle älska. Men de här är, oj, de här är bara okej, får jag säga. Tack för att du kikade på dagens video. Jag lämnar en reklamlänk till de här och alla andra som finns på Nordic Feel Eleven och det. Och så får ni jättegärna kika in där om det är så att ni handlar någon utav de här. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa video.